försvararen. Nu får vi väl koppla in. Tror jag. Där. Så. Varsågod. Ja, tack. Ja, du har ju svarat på frågor nu från åklagaren och berättat själv också i en och en halv dag. När det gäller de förhören som hölls, det hölls ut kan man säga två serier med förhör 2017. En serie angående Obaid med flera förhör och en angående Abdulaziz. Och du har varit inne på det lite grann, men om du skulle sammanfatta det du har berättat som du har ansett ha relevans. Redan vid alla mina förhör så har jag sagt allt jag vet. Både när det gäller mordet på Obaid, träffen på Abdulaziz, hur det har gått till. Och förklarat så noggrant som möjligt hur det gick till. Jag försökte rädda Obaid intensivt. Trots att han hade blivit skjuten i huvudet så gjorde jag allt för att försöka rädda livet på honom. Och det blev jag kritiserad för från förhörsledaren Louise Paulsson. Och det, hon påstod att jag gjorde en halvdant försök för att försöka rädda livet på honom. Vilket är förnedrande, tog jag det som. För att jag gjorde verkligen allt jag kunde. Och jag hade gjort precis likadant om det var någon jag kände, trots att jag inte kände honom. Sen har jag inte förklarat lika detaljerat vad jag gjorde efter mordet. Och det är för att jag har varit i en kraftig chocktillstånd. Och det var jag ganska länge. Bilden på offret finns ju i förundersökningen. Som ni har fått ta del av. Och fått se hur offret såg ut. Vilket jag fick se live. Och påverkar mig ganska mycket. Därmed har jag varit chockad och har inget minne riktigt vad jag gjorde efter det. Sen ska jag hoppa in direkt? Ja, det kan vi göra. Sen har jag påpekat, till exempel åklagaren sa ju varför har du inte nämnt vad syftet var med att träffas och att hon ville kolla upp det, påstod hon. Och i mina förhör redan 30 mars, eller 31 mars rättare sagt, då har jag lämnat uppgifter som inte ens kollats upp. Bland annat att var jag var 30 mars, att jag var hemma med mina familjemedlemmar som inte har frågats eller kollats upp. Men ändå så påstår hon att hon ville kolla upp syftet med att träffa med Abdulaziz. Och det påstår jag är verkligen oprofessionellt. Sen har de ljugit och påstått saker under mina förhör. Och då menar jag förhörsledarna, Hasse Persson och Louise Paulsson. Då kan vi visa vad det är. Ska vi börja? Det första är det var i tilläggsprotokollet på sidan 243. De här är det skydd på, så det tar lite längre tid att plocka fram det. Vad är det du vill peka särskilt på där? Vi kan börja med syftet med att jag träffade Abdulaziz. Så har de ljugit och påstått att jag sagt att det var angående en konflikt som jag hade mellan mig och Abdulaziz. Vilket jag aldrig har sagt. Jag blev frågad om det var någon konflikt mellan oss. Vilket jag svarar på, det har aldrig varit någon konflikt. Vi har aldrig haft något otalt med varandra. Trots det så ljög de och påstod att jag har sagt det. Försöker låta bli att använda sig av det uttrycket. Men det är precis man, man kan ju olika uppfattning om. Men vad skulle det framgå i så fall? Ja, vi kan gå in på protokollbilagan. Det uppfattas som att är det felaktigt antecknat i förhörsprotokollet då? Eller? Felaktigt uttalat och antecknat. Felaktigt uttalat? Ja, alltså från polisens sida. Jag kan visa protokollbilagan sidan 2614. Jag ska få en 26, 14.
kan du... Där står det. Vi har markerat in det. Louise Paulsson säger, citat. Har du och han haft en konflikt? Och då syftar hon på Abdelaziz. Och då svarar jag IK. Och då säger hon. Det vet jag att ni har haft. Vad bestod det ni? Och då svarar jag. Ha? Liksom jag blir chockad. Vad säger du? Och då säger Louise Paulsson. För det vet jag att ni har haft. Ni två har haft en konflikt. På nästa sida säger, svarar jag bara okej. Okay. Så säger hon, vad består konflikten i? Då svarar jag IK. Och säger Louise Paulsson. Och anledningen till att jag vet att ni har haft en konflikt. Det är för att du själv har sagt det. Vilket jag aldrig har gjort. Och det är tydligt att hon ljuger. Och då så ska vi gå till... Förlåt? Vi kan väl nöja oss. Det är påstående om att det är en felaktig uppgift. Du har aldrig sagt det här. Ja, de har ljugit. Ja, och man kan ju, det kan ju också vara så. Men vi nöjer oss med att det är, ni anser att det är en felaktig uppgift. Du har aldrig sagt det. Precis, så de har ljugit. Ja. Bara så att jag vill liksom att det så här ska vara tydligt. För att det här är han ju hörde om 2017. Om just den här frågan. Det här är på sidan 2026 i samma bilaga, protokollbilagan. Och där så får han ju frågan då 2017. Hade ni Ahmad El-Moghrabi och Ahmed Abdelaziz några konflikter med varandra? Och då svarar han aldrig. Och vi påstår alltså att han har aldrig sagt att det har funnits någon konflikt mellan de här två personerna. Men i förhören senare, det som vi var inne på tidigare när jag var med, första och enda förhöret som jag var med på, så påstår polisen att han har sagt tidigare att de har en konflikt. Och det stämmer inte att han har sagt så. Vi kan gå vidare. Ska vi se sidan eller? Mm. Så finns det en annan gång då de också har ljugit. Och då handlar det om att Louise Paulsson påstår då, och Hasse Persson som var också med i förhöret, att det finns material i Blackberryn som tyder, och Louise Paulsson uttalade att det står tydligt att Ahmed har varit ute och hållit span på Abdelaziz. Sedan 235-236 i, jag tror att det är i tilläggsprotokollet, va? Ja. Eller? Jag vill visa att ni, förlåt för det ordspråket, men att ni är hycklare. Det är exakt det de är. Det är väl en glidning med min mikrofon på igen. Om den är, ja, det är väl en glidning i sig, för det är du... Det är klart att du vill lyfta fram saker där du anser att det är felaktigheter som står i protokollet. Till exempel att du skulle ha, enligt din uppgift, ha sagt påstå om konflikt sedan tidigare. Precis. Ja. Och det är också rätt, alltså det är uppenbart att poliser ska inte ljuga i förhör. De är där för att förhöra och höra sanna uppgifter. När de väljer att ljuga och vilseleda, de förhör liksom. Och då är det, då närmar vi oss något som bättre lämpar sig för att man redogör för tillfällen när man ser det felaktigt. Det är ingen som har tagit upp de här förhörs, de här posterna i förhör tidigare. Hur menar du? Påståendet om att det är visat att du har haft en konflikt. Det är, som jag minns har det inte tagits upp under åklagarens del av förhöret. För att hon vet att det inte stämmer. Nej, fast det är ju ingen uppgift som då behöver bemötas egentligen. Det är påståendet om att det har funnits en konflikt. Det är så, ordförande. Att de väljer att gripa mig, åtala mig, 4 år efter ett mord som jag inte haft något med att göra. Den inställningen vet vi. Ja. Men syftet bara hur de har utrett själva utredningen har ju skett på ett okorrekt sätt. Vilket är viktigt att ni får ta del av. Absolut, absolut. Det är därför jag framför det. Ja. Vi gör ju gällande att det här som jag var inne på i min sakframställning, att man redan någon timme efter mordet så pratar polisen om att vi måste, jag kommer inte ihåg vilket ord de använder, men vi måste kolla upp eller ringa in eller någonting, El-Moghrabis. Så man har ända från början varit inriktade på det.
Och vi menar att det här inte har varit en objektiv utredning, och det är inte en robust utredning på det sättet som polisen har till exempel hållit de här förhören och kommit med felaktiga påståenden. Och Ahmed vill gärna att rätten ska känna till det här, och därför så vill han berätta själv hur han har upplevt de här förhören. Men vi kan gå vidare där. Sen har de påstått att jag har raderat meddelande från min telefon, vilket jag aldrig har gjort. Och det finns på sidan 236 i tilläggsprotokollet. Har påstått under förhöret ju. Jag vet, ordförande. Jag framför nu vad de har sagt. Och jag ska strax framföra där de har raderat meddelande och inte jag. Och det är väl något som misstänker lämpar sig för en kompletterande sakförställning i så fall. Om det finns någon bevisning till... Det kommer det finnas. Styrkan av att... Och det är vi... Lika bra bara det lyft fram nu. Det här är en viktig fråga för Ahmed, som han har pratat med mig om de här månaderna som jag har varit involverad, och han vill själv berätta om det här i sitt förhör. Mm. Ja, vi får se vad det tar vägen, men det är, ja. Som sagt, nu har jag nämnt sidan på förhöret där det de säger. Ja, ska vi gå över på vapen? Jag tänkte ta fram meddelandet. Sidan 946 i protokollbolagen. Tar du fram det? Uh-huh. För de har påstått ju att jag har försökt radera kontakten mellan mig och Jawad och Karrar. Typ att jag försöker visa att inte jag har någon kontakt med dem. Jag fattar inte vad syftet var med detta här. Men det syns tydligt. Sidan 949 i protokollbilagan. Längst upp. Där det är ett inkommande samtal från Karrar Jabbar. 30.3 klockan 22.21.02. Då är det redan uppenbart att vi har gripits av insatsstyrkan, som är ganska professionella på att man inte rör sig ur fläcken. Och hur den har adderat sig tydligt, det har gjort sig efterhand. Och när jag väl granskar hur, för när de nämnde det i mitt förhör liksom, jag blev ju chockad. Dels när hon sa att jag har sagt att jag har haft någon konflikt, vilket jag aldrig har sagt. Sen när de påstod att jag har adderat medlande, som jag absolut aldrig har gjort. Så började jag granska det här. Sidan 933 i protokollbilagan, och där står det att mobilen har tidigare granskats av Janet Henriksson 2017-08-22, men granskas om av Louise Paulsson, som har tidigare ljugit i mina förhör med anledning av nya uppgifter i utredningen. Och den här granskningen har gjorts 2020-11-02. Och granskningen på min iPhone, som också har granskats av Pamaya Frisk 2017-06-22. Men den granskas om på nytt av Louise Paulsson med anledning av nya uppgifter i utredningen. Och den granskningen sker 2020-09-28. Så det är ganska tydligt vem som har haft tillgång till att göra det här som har hänt. Och det är därför jag påpekat under mina förhör. Det är ganska konstigt att just från min telefon är det massa grejer som fattas. Trots att de andra tilltalade och många andra har. Om man tycker det så får man ju ha en kompletterande bevisuppgift där man pekar på dem. Men ordförande, i så fall. Åklagaren har påstått att du blir ju hämtad då. Men då, det finns material som bevisar att vi har haft någon vi har haft någon kontakt med varandra där jag ska ut, var är du, kom, vi ska gå och äta. Men den är raderad, utan det finns bara kom ner, Karol är nere. Liksom, det ser ju mer ut som att jag är involverad i något som jag inte är. Och det har du tagit upp innan i ditt förhör, att du anser att det är en del av kommunikationen som inte finns där. Ja, men jag vill att ni ska ha kännedom om det är tillräckligt bra. Ja, men jag menar, är det ett påstående från dig? Och vi får ju värdera all bevisning ju. Självklart. Och då får vi ju i så fall bedöma vilken betydelse har det av
att det fattas eventuellt medledanden och hur vi ska värdera det. Vi kommer att värdera all bevisning såklart. Tack. Sen när det gäller bilder på automatvapnet som finns på för protokollbolagen sidan 929, och där är ju bilder på vapnen. Nej, jag har fel. Ja, det är 939 protokollbolagen. Ja. Nej, det här, det är inte protokollbolagen. Här är 939. Ja. Ja, tack. Ja. Det måste vara där. Precis, där också, 939. Ja, just det, där. Så där syns det tydligt, påstår jag, att man har inte, att jag själv har inte tagit bilden. Till exempel på bilden med AK-47, automatkarbinen, om man kollar noga så är det svart. Ja, tack. Ser man ju att det är svart där nere och svart där uppe. Vilket är ganska konstigt om det är jag som har fotat den. För då skulle det vara en hel bild. Och inte så som den ser ut. Till och med bilden på pistolen. Om man granskar bakgrunden. Så ser man ju att den bilden är inte tagen. Utan den är skickad. Alltså det är ganska tydligt, påstår jag. Liksom ni ser i bakgrunden där uppe där det står sida. Och där det svarta. Och du menar att den här ramen som är svart upp och nere, den är inte på de bilderna till exempel från Barbar som du har tagit? Precis. Då är det aldrig någon sån här svart ram. Alla de bilderna som jag har tagit i min telefon som finns med i förundersökningen ser inte alls ut så. Dessutom den automatkarbinen har ingen magasin. Och på sidan 7429 i FOPen då är det uttalande av NFC gällande det här vapnet. Där uttrycker de sig tydligt. Kan du ta fram det? Hon har den där. Att det, man kan inte utesluta helt enkelt om den här bilden på vapnen är riktiga vapen eller om det bara handlar om replikor. Liksom kopia. Inga riktiga funktionsdugliga vapen. Ja, spaningsjaktagelserna är vi redan överens om att det stämmer överens med min berättelse, antar jag. Sen när det gäller min iCloud så framgick det redan tidigt i mina förhör, speciellt 4/4 då när jag blev gripen efter att jag varit anhållen för mordet på Abdelaziz. Då blev jag gripen direkt utanför och blev förd igen till cellen, och då hade jag förhör med Louise Paulsson. Och under det förhöret, redan i början, och det finns på sidan. Vad fram det? Nej, tjö. Sidan 2022. I protokollbolagen tror jag det ska vara. Och där redan i början då har jag förhör med Louise Paulsson. Och som sagt, jag har inte ensam uppfattat hennes beteende och hennes sätt att förhöra korrekt. Liksom. Och hon uttalar sig kroppsligt, uttalar sig på ett sätt som är ganska obehaglig. Hon är kaxig, rättare sagt. Och då är det förhöret, ordföranden, låt mig fortsätta. Jag tycker det är en onödig personligt angrepp på en polistjänsteman. Jag tycker det är onödigt. Men ordförande, det är så att det blir ju i det förhöret och det finns ju i den sidan. Förhöret börjar, då kommer hon. Ja, vi har hittat... Jag minns inte exakt hur hon sa, men hon bara... Ja, vi har teknisk bevisning som tyder på att du ljuger. Du har inte berättat sanningen. Det är någonting som knyter dig till mordet på Baid. Och liksom, självklart är det frustrerande. Jag misstänks för någon som jag försökt rädda livet på.
Så under 5 minuter så vägrar hon ge mig detaljer på vad det är för bevisning som hon påstår ha. Efter 5 minuter ungefär, så som det står i förhöret, då väljer hennes kollega att gå ut från rummet och ringa åklagaren för att få godkännande om att hon ska berätta vad det är för bevis hon påstår ha. Och när hon väl kom tillbaka så sa hon, det gäller samtal från din telefon. Och det var då det var tydligt att det handlade om mina iCloud. Hon började nämna samtal som inte jag har haft. Och de samtalen är tydligt att det var min lillebror. Så jag bemötte alla hennes frågor, svarade på alla frågor. Jag hade en förhör nästa dag. Sen blev jag häktad. Men i den häktningsförhandlingen som nämndes det ingenting om den tekniska bevisning som hon påstod att de hade. Utan då nämndes endast andrahandsuppgifter som talade mot mig. Och det var Majsens Mekawis uppgifter som ledde till att jag blev häktad av tingsrätten. Men hovrätten avslog den häktningen. Så det framgick redan tydligt från början att de samtalen är inte mina. Utan det har hänt på grund av min iCloud. Detsamma med bilder. Bilder finns i min telefon som inte jag har tagit. Och det kan ha hamnat av min bror, av min pappa, av min syster. Det är bara så. Och varför jag inte ens begärt bevisning, det jag för mig att åklagaren redan vet det, i och med att jag redan sagt det 2017. Och det är uppklarat liksom att det är så. Sen, något mer tycker du? Det är ganska tydligt. Alltså. Mm, ja, det där har varit inne på. Ja, alltså. Vad jag påstår är alltså, det råder ingen tvekan om att utredningen har bedrivits på ett helt oacceptabelt sätt. Där jag påstår att utredningen har ljugit flera gånger. Det har raderats material, lagts till material som inte skulle ha hänt. Och deras syfte är ju tydligt, det är att de ska få mig åtalad och dömt 4 år efter mordet, trots deras kännedom om att jag är oskyldig. Och utredningen har så många stora brister så att åtal börjar ogeras. Tack. Som jag har sagt, vi kommer att bedöma åtalet i dess helhet när vi är färdiga. Vi kommer att bedöma allt som har sagts och all bevisning som har lagt fram. Jag vet. Påstående att man väcker åtal trots att man vet att någon är oskyldig. Det är ett påstående att åklagaren är oskyldig till brott. Så det kanske man ska låta bli trots allt. Men att man får tycka att åtalet är felaktigt och att det ska ogillas, det är en självklarhet ju. Men jag påstår att de har gjort det i samförstånd. Ja, nu, du är först inte nu, så du ska vara tyst i alla fall. Jag påstår att de har gjort det i samförstånd, men jag vill inte peka fingret på någon. Nej, utan nej, det får ni avgöra själva. Liksom. Hon är förundersökningsledare. Och genom din försvara framför de argumenten som du anser ska framföras för att åtalet ska ogillas. Ja, men det är bara nu jag har tillfället att prata. Ja, det kan ju vara kompletterande förhör sen också. Så det, men det är detta som är ditt förhör såklart, som utgångspunkt. Precis. Var det några ytterligare frågor? Nej, jag tycker att... Majsen. Ja, Majsen. Ja, det kan du ta också. Och jag nämnde inte detta. I ett förhör så har Louis Paulsson sagt att Majsen har ju inget att vinna. Han är ett vittne, han har riskerat sitt liv på grund av detta, vilket inte stämmer. Och på sidan 1988 i protokollbelagan, det är ett förhör med Majsen den 19.4.2017. Och såklart kommer han bli frågad om det när han ska vittna. Och där nämner Majsen att han blir frågad, har du Mugrabis telefonnummer? Så säger han nej. Han nämner att vi har bråkat med varandra. Det har varit ett stort bråk år 2012. Och att jag ogillar dem helt enkelt. Vilket är ganska tydligt på varför han ska lämna felaktiga uppgifter. Och sen har ni fått kännedom att han har ljugit under ed när han har vittnat. Så det är ingen hemlighet. Det var nog allt. Vi ser om det är advokat Sundman som är närmast att ställa frågor. Advokat Olsson frågar. Nej. Målsägandebiträde frågar. Nej. Åklagaren har ytterligare frågor. Nej. Nej. Då konstaterar vi att jag har genomfört det här förhöret. Och att det som närmast ska hända, jag har ingen avstängning, för detta är inte det hela förhöret. Vi stänger av inspelningen.